så fortsätter spelet i alla fall. Och där går signalen. Nu får vi ett litet kurr efter signalen. Det är pil. Det är pil som blir lite utmanad av... Ja, det kommer mer. Erik Lundberg. Det kommer mer. Här är Frank. Ja, titta! Det är 3-4-5 spelare som Martin Samuelsson delar ut. Det är fullt slagsmål i Cloetta Center. Får domaren in där. Det är farligt när de ligger ner utan hjälm och slår huvudet i isen. Det är fight mellan Soling och Savalaktinia Gander. En brottningsmatch till höger i bild. Nu ser inte ni det, men de fightas för fullt. Och Savalaktinia Gander får ner Soling på isen. Och drar i Soling som det ser ut som brottning ungefär. Lite sköldpadda på Soling. Ja, Soling ser inte tuff ut där. Men han har fått tröjan över huvudet, så det är svårt att över axlarna. Och nu kommer Patrik Sjöberg in och drar isär dem. Den här serien är het. Och det är på något sätt, det är inte trevligt med bråk och sådär. Det är inte bra, men vad ska spelarna in på isen här? De får ju se till sig spelarna stannar i båset nu, annars kan du hetta till ännu mer. Som sagt, det men det här, de här känslorna tillhör ju slutspelet på något sätt. Ja, visst. Och Luleå vinner, det är det viktigaste, 5-2. Matchen kvitterar till 2-2.